Minecraft Manhunt. Tre av mina vänner försöker stoppa mig från att klara Minecraft så fort som möjligt. Jag har märkt att det är bara 24% av de som kollar på mina videos som faktiskt prenumererar på mig. Det bästa sättet att hjälpa mig är att du klickar på prenumerera-knappen samt klickar på klockan. Det tar 2 sekunder att göra och det är alltid gratis att avprenumerera om du inte skulle vara nöjd. Glöm inte att tumma upp denna videon för fler Manhunt. Yeah. Okej, okay, är du redo? Ja. Kör! 3, 2, 1. Spring! Bättre plan. Ja, du ska ut och fiska eller? Ja. Ja, du kan dra och åka båt och grejer. Så han tar det där trädet direkt alltså. Jävlar. Vilket är mitt träd? Så. Ja, är det här fusk, Robban? Nej, men fan. Okej. Okay. 40 sekunder har gått. Jag tar bort regnot. Nej, det regnar fortfarande. 5, 4, 3, 2, 1, 0! Let's go! Nej, så du nattade dig. What the fuck, är ni back efter borta? Vänta, det är bara en minut igen. Jag tar under så trädet. Vänta, creepen, han ska få hugga träd åt mig. Det här är riktigt speedrun. Jocke, gör en workbench. Ja, jag gör en workbench. Ska jag igen? Ja, jag kan igen. Ah, det kom i monster! Haha, workbench! Gör svärd! Svärd! Jag har bara ett svärd. Döda den då. Okej. Jag gör 2 svärdar. Nej, du skulle gjort en pickaxe istället. Vad gör du? Fuck, dude. Har du råd med pickaxe? Ja, snart. What the fuck, jag har aldrig råd med pickaxe. Vadå aldrig råd? Oh, nej. Nu, pick här, ta picken. What the fuck, kolla här, Roman. Det är värsta minen här. Ta kolet också. Okej. Okay. Jag kan, jo det kan jag. Ja, här, kom hit och ta den här också. Gräv ett här. Och så tar den där då. Åh, nej. Vänta, jag får inte. Jag kan inte ta den. Ja, ah, okej. Okay. Är det under eller? Okej, okay, nu drar vi. Ja. Jag behöver ett träbit till för jag tror han åker båt. Asså. Ska jag dyka ner? Han måste ju ta det va? Ja, vi skiter. Jag kan kolla, kör ni? Ja. Det var typ ingenting. Var det tomt? Det var inte tomt, men det var bara bajs. Okej. Okay. Käftan! Jocke! Ja. Jocke boy! Oj, är det bara på Stone Age nu? Vi är fan i nutid. Ja, men jag måste ju fly från er. Ni är 3 ja, pass. Vi har ju automatvapen och allting. Vi sitter och spelar Stone Age liksom. Jocke, det här kommer inte sluta gott alltså. Ni kan fortsätta jaga så jag går och minar iron åt oss. Ja, jag måste, okay. Ja, gör det. Men jag måste fixa mat också. Så det går ihop. Vi har klöjt en grotta. Och du gjorde det? Ja. Oh fuck dude! Oh! Jag har ett halvt HP. Det är 3 zombies här! Dö! Ät detta! Vad gör ni, boys? Det kommer creeper åt dig. Va, har du... Ja! Du skulle inte råka ha lite pickaxe eller något, eller? Fuck! Dude! Dog du? Ja. Ska jag göra så man kan se hjärtan honom falla, eller? Jag får pickaxen. Ja, jag droppar den nu. Du har den. Ja, nice. Jag ska bara hugga 3 cobbles, kan du få tillbaka? Jukkes hjärna går fan på hög nivå. Högvarv. Högvarv, ja. Hur går det, Jukkes? Säg något. Ja, men det går, ja, det går faktiskt helt kul. Det kuckar mat här åt dig, så du kan ta. Är det så kraftan? Aquaria Hardware också. Ja. Holy shit. Robban, easy. Hugg det här tills vi får en flint. Inte har suit up. Holy shit. Asså. Ja. Okej. Vi fan all in alltså. Kraftan. Vad vill du med? Oh my god. Gör du. Jag tar med workbenchen. Jag är snart inne där. Asså. Ja. Asså. Ska vi gamea ihop eller?
Ja, jag kommer. Jack, hur långt borta du åkte där kraften? Ja. Tror ni att jag vill vara nära er? Ja, måste ju... Living on the edge, liksom. Men... Ja, vad händer att vi ska gamma ihop, liksom? Ja, men det... Oj, Robban, ser du där nere? Kolla! Vill du dyka ner? Ja, ja. Fuck it, jag dyker, jag dyker. Nej, kör vidare. Jag har en annan båt. Okej. Okej, jag tycker du är lite tyst här, va? Ja, men det... Ja, eller hur? Kan jag berätta? Hur går det? Jag är... Berätta något roligt. Jag har snart alla pearls jag behöver, alla places. Ja, det är den alltså. Ja. Faktiskt slå världsrekord på en manhunt. En båt på botten här. Jävla brick typ, jag åker ner och kollar. Oh, de kan ha mycket iron. Är det så? Ja. Nice. Åh, armor med mending och allting! What the fuck? Åh, nice. Jag vill bara gå in i sån här nether biome, eller då? Det regnar också, så man kan inte få bra kött. Oh my god. Ja, Jocke kan inte ha bra mat, alltså. Funkar kompassen i Nether, eller är det? Nej. Åh, Jocke, kolla bakom dig. Bakom mig? Ja. I see you. Åh? Vänta, vad fan? Du, jag är fan nära nu, alltså jag är... Du känner lyktan av mig. Ja. Oh ja. Och där? Det är någon som har dödat en ko och inte tagit upp köttet. Vad händer med terrängen nu? Här blir ju... Här är ju jättegod mark. Glöm inte göra sängar så att ni kan spana den här heten. Ja, jag tror jag borde göra en sån. Han springer bara hela tiden. Springer. Åker båt. Vänta! Jag ser honom! Jag är bakom honom, jag ser honom! Gå inte in och dö, du bara. Jag ska ta... Nej, gå inte in och dö. Fuck, jag måste göra en säng. Han kommer mot mig! Vart är han? Varför bajen? Det är fucking blommor och grejer. Nu är det jag den här... Jag tror jag är närheten. Bara du inte dör, Jakob. Vad fan har ni hållit på med? Jag trodde jag var bakom er. Jag höll ju på att mina ner, för jag trodde han var precis under mig. Jag har ju fan armor, Jakob. Jag tror jag har bättre armor än vad han har. Tror jag. Ja, jag tror det. Fuck it, jag fortsätter jaga, sen så här håller jag mig på avstånd. Ja, det är bra. Ja, men håll dig i närheten. Vad är det för koordinater? Skriver jag i nära. Text 1100 typ. Och Z 4400. Jävlar, då är jag långt borta. Fuck dude. Jag gör en säng. Holy shit, Jocke, du har typ åkt 5000 blocks nästan. Fan, hur håller du på? Men kartan är typ större än 90 GQ snart. Ja. Jocke, vill du bara fylla min disk på disken eller vad är det? Ja. Jag kokar lite mat. I verkligheten eller? Nej, i Minecraft. We need to go deep. Ja, det är GG. Du såg vart han la den eller? Nej men den trackar dit automatiskt, så vi kommer aldrig kunna hitta han i Nether. Man kan inte tracka i Nether. Ja, då kommer jag springa 5000 block i Nether också eller? Ja. Jag ska nog göra ställsmat här. Jag kan springa på vatten och allting. Va? Har du? Jag frostwalker. Åh, schysst. Frågan är hur länge det väntar på den här maten, eller om det är bara liksom att köra.
Nu är det ju bara väntetid för oss. Vi kan inte göra någonting nu. Kanske 200 om man var snabb. Om man var kvick på fötterna. Those were the days. Är det när man dödade Ghast eller vad är det? Nej, åh, han hittade Bastion redan. Jävlar. Men då vet vi vart han är kanske. Det kan inte ha en säng. Eller vänta, jag kan göra den. Jag har ja, jag har. Okej. Okay. Ja. Vad fan, hur långt har ni sprungit efter det där då? Jag har ju för fan sprungit förbi det här biomet. Jag har sprungit till det Taiga, eller vad heter det här biomet? Ja, jag är på. Jag vet vart hans portal är. Vad fan? Ja, jag saknar en wool. Jävla snåla får alltså. Ja, men lägg en... Nej, kanske inte. Jo, lägg säng... Nej. Lägg sängen vid portalen. Han måste ju vara här. Fuck it, jag tar honom nu. Jag kör för en long game. Var portalen, nedgrävd, eller? Nej, den är uppe på marken. Va? Då är min kompass buggad. Jag är vian. Ja, jag vet. Men jag, min kompass är buggad. Jag vet inte var portalen är då. Vänta. Ja, jag skriver koordinaterna. Där. Jag är död. Nej, jag kan du. Har du säng? Har du rakt den här? Ja, jag har säng. Fan. Det där finns då. Åh, nej. Du kan dö! Kolla, han är här. Han är precis där typ. Här. Där är han, vi ser hans namn. Där är det, kan ta här. Ja, här. Ja, tack. Så. Vi kör. Ja, där är han nu! Let's go! Go! Tack! Jag har den, vi har mötet i honom! Helvete, han skadar! Nej! Jag hade ingen säng. Åh, vad skulle jag göra? Jag var instängd i ett hörn. Tack så mycket för att ni kollade på det här klippet. Glöm inte att prenumerera, kommentera och likea. Glöm inte även att kolla in mina vänners kanaler. Kanto har en YouTube-kanal och Robban och Jafdell har en Twitch-kanal. Jag vill även tipsa om en extra kanal som jag har startat igång. Där jag kommer lägga upp extra material, behind the scenes, klipp som aldrig kommer upp. Med mer självklart. Glöm inte, kolla in den kanalen. Kräftan Extra heter den. Och så hörs vi i nästa video. Ha det gött. Hej då.